Hej, urskil. Hej du, vi har gått oss lite bort. Vet du hur stationen är? Stationen? Ja. Ja, då fortsätter ni raka vägen här. Och till höger, vid husen där borta. Okej, okay, tusen tack. Okej. Okay. Ja, det är svårt. Vi är nyinflyttade så. Vi hittar inte så bra än. Men... Man kan lite skämtsamt säga att flytta till en ny stad kan liknas vid analsex. Det går trögt i början, men med lite ansträngning passar man snart in. Ha, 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 ha.